Tjena alla legendar och välkomna till ännu en video här på min ljuskanal. Idag så ska jag spela Fortnite. Förra videon att jag kanske skulle göra det. Så nu ska jag spela Fortnite. Jag är inte så jättebra på det egentligen. Eller jag är okej, fast på bygga är jag inte jättebra på, eller att skjuta. Så jag är helt okej i alla fall. Så jag hoppas det går bra. Så vi ses. Börjat gamet här då. Och nu hoppar jag väl i havet då. Var ska jag landa någonstans? Nej, då ska jag inte landa. Det är för mycket folk. Och jag är en sopa, så jag kan inte landa där. Då kommer jag bli dödad direkt. Jag landar här. I tomt. Wow. Hoppas jag inte blir dödad direkt nu. Det skulle vara tragiskt. Ja, nu har jag precis fått en pistol här, eller gevär kanske det med. Ja, nu hittar jag några skott och en till pistol. Jag ser en människa! Jag kommer bli dödad. Var beredd på det. Det är inte arga. Ska jag bygga? Nej, det kan jag inte göra. Det är för dåligt för. Och skrattar där bakom. Det kommer någon bakom mig här. Är det någon där? Jag hörde ett skott. Det är skottlossning. Herregud! Studsa lite på däcken. Kan man öppna den här dörren? Den jag funderat på länge. Inget mer här, tror jag. Nej, det var inget som hade byggt. Ja, videon är ganska sorglig just nu. Kommentera om ni tycker videon var sorglig. Och den var tragisk. Jag kanske vinner nu här, va? Åh, ett vattenfall! Gud, vad fint! Okay. Kolla, nu är jag snart inne i cirkeln. Ni som inte förstår det här handlar om vad man gör på spelet. Det är ett krigsspel som ska döda. Himla kul, ja. Sen om man måste vara i den här cirkeln, för annars kommer stormen och dödar den. Eller den dödar inte den direkt, men nej. Nej, det gjorde inte. Nej. Karl, det är inte 1 april än. Eller när ni kollar på den här videon kanske det har varit 1 april. Men när jag gör videon är den 31 januari. Eller vad säger jag? 31 mars.
25 kvar, jag är med i topp 25. Världsklass. Ja, 23. Eller 24 om man räknar med mig. Gud. Alla dör så snabbt. De är så dåliga. Ah! En människa! Ja. Om den kommer in så... Jag springer typ här. Oj. En människa. Nej. Jag kan inte skjuta. För då kommer jag med att skjuta mig. För de är bättre. Ja, men de är bättre än mig. Ska jag skjuta? Nej, nu kör. Ja, men tänk om jag... Tänk om jag vinner då? Nej, kommer jag inte göra, men man kan alltid tänka i sin fantasi. Det är någon som har byggt. Hur ska jag göra nu? Kommentera. Ska jag gå till höger eller ska jag gå till vänster? Vilket håll? Då kommer de skjuta mig. Men varför då? Nu är det något hus här. Tänk om det är hemsökt. En pistol, den vågar jag inte ta. Det är någon som har byggt. Tänk om den här. Det är lugnt. Det är en där. Nu är det lugnt. Jag sa ju att jag skulle... Shit, vad ska jag gå? Vad ska jag gå någonstans? Här. Ska jag skjuta? Nej. Det vågar jag inte. En ballong! Har du sett något sånt förut? Jo, det har jag. Jo. Se en människa. Ska jag skjuta? Nej, ska jag inte. Ska jag springa? Jag jag vet inte här. Jag såg den. Thank you.
Vad ska jag göra då? Jag känner så rädd. Det kommer i bilden. Eller någonting kvar, så här fyra eller något. Sen bara... Nej, men jag hörde skott. Jag känner mig rädd. Och nu får inte Karl eller någon ta över. För jag ska ju lägga ut en video här. Då måste jag köra själv. Ja, jag... Ja! Ja. Va, ska jag springa nu? Nu. Snart. Det är som har byggt där. Nej, det är... Ja. Var det sämsta match jag sett faktiskt? Ja, det gick väl okej. Jag är inte så proffs på det här. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och likea gärna. Och skriv om ni tycker jag var bra. Så det kanske blir en antingen, jag tror det blir en kanske en sån här video till. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Så vi ses om ett tag, hoppas jag.